Varmt och allt välkomna till boksläppet av massintegration. Väldigt kul att se så mycket folk här. Det trodde jag inte att så här många skulle komma hit. Akalla bjuder ju på väldigt fint väder här. Det var någon som skämtade om att först kom snöflingorna faller över Husby, sen kom regndropparna faller över Akalla. Så att det blir väl en lämplig fortsättning på det hela. När jag skrev den här boken så var en sak som jag verkligen liksom kände under hela den här, och det var flera områden som jag inte var jätteinsatt i när jag började min research, mina intervjuer. Jag har intervjuat säkert 20-30 personer för den här boken. Alla kom inte med i boken. Det var att det finns en skillnad mellan vad politikerna, vad ledarskribenter, vad liksom den politiska eliten säger om integration och vad vanliga människor som bor här, poliser här, socialhandläggare här, säger om området. Och det är, liksom en känsla fick var att så här, det är inte en naturlag att vi har nått botten än. Det kan bli värre. Och det är inte så optimistiskt budskap, men det är ett viktigt budskap och kanske den viktigaste lärdomen från hela boken. Att gör vi ingenting åt det som håller på att hända och håller och som händer just nu i Sverige, så kan det bli mycket, mycket värre. Det kan bli värre på arbetsmarknaden, bidragsberoendet. Den grova kriminaliteten kan bli mycket värre. Titta bara igår när flera bilar och en radhuslänga brann i Trollhättan. De bombattacker vi har sett i Sverige de senaste åren, de fanns inte i Sverige för 10 år sedan. Och finns inte i princip något annat europeiskt land. När jag pratade med Lina Lund som är journalist på Dagens Nyheter om boken, så var vi i Kista och gick runt och pratade rätt mycket om innehållet. Och hon sa det, hon har varit Berlin-korre också för DN innan. Hon sa det är så intressant för att Tyskland har ju också haft väldigt hög invandring. Men när man besöker deras förorter så ser det inte alls ut som det gör i Sverige. Och då frågar jag henne så här, nu är det förvisso jag som har skrivit boken här. Men vad är din gissning att det ser ut som det gör? Och då sa hon att nu är jag journalist, men min gissning är att det börjar mycket tidigare genom att man ställer krav, har helt andra förväntningar. Du kan inte komma in på ett bibliotek i Tyskland i en förort och liksom slänga ner stolar och stöka utan att det blir någon reaktion. Du kan inte störa på ett badhus utan att det tyska samhället kommer säga ifrån. Och på så sätt så har det tyska samhället aldrig accepterat de här små sakerna som sen blir väldigt grov gängkriminalitet till exempel. Och när jag skrev boken så är det som en väldigt mörk tunnel man har gått igenom, och det är liksom vissa delar är mörkare än andra. Brottslighetskapitlet är väldigt, väldigt mörkt. Till exempel intervjuar jag Riyad Zaitoun som driver tobakshandeln i Hjulsta, som är då, nu har ni kanske första gången någonsin åkt blå linjen. Men Akalla då är ju en slutstation, Hjulsta den andra slutstationen på blå linjen. Och det ser ut ungefär så här, lite mindre rörelse. Det är färre som bor i Hjulsta än på den här sidan av Järvafältet. Och han driver då en liten tobaksbutik, ungefär lika stor som den här. Och köpte den 2012 när han kom till Sverige från Syrien. Då hade han drivit en livsmedelsbutik i Syrien. Och när han kom hit, första åren gick det bra. Han var väldigt stolt över det här, jobbade i princip dygnet runt. Har fortfarande inte tagit en enda dag semester. Efter 4 år skedde det första våldsbrottet mot honom. Då var han utsatt för ett rån. Då kom det in ett gäng unga killar med machete, alltså sånt här nästan svärd. Rånade honom på telefonkort, tobak, kontanter. Till ett värde av 70-80 000 kronor. Ungefär 1 år senare så var det ett annat gäng som kom in i hans butik med pistoler. Rånade honom på samma saker ungefär. Slog honom också i ryggen när han vände sig om för att låsa upp kassaskåpet. Och ytterligare något år senare hände det värsta som har hänt honom. Och det var att det kom in ett gäng, rånade honom. Och sen på vägen ut, när de fått allt de ville ha, så slänger de en molotov cocktail i den här tobaksbutiken när han står i kassan fortfarande. Så han tvingas fly ut från bakdörren helt enkelt. Vad har det här fått för konsekvenser? Ja, förutom att han då har blivit utsatt för de här grova våldsbrotten, så har försäkringspremierna dubblerats i princip varje år. Och nu är det inget försäkringsbolag som vill teckna hans tobaksbutik. Så han är helt oförsäkrad och nu skuldsatt för att ha råd med de här rånen. Och
Jag trodde ju inte mina öron när jag hörde det här först. Och sa, det här kan ju inte stämma, inte i Sverige. Och jag säger det till honom när jag intervjuar honom. Och så säger han så här, exakt din reaktion fick jag från en kvinnlig polis under Molotov-cocktailen. Och hon sa så här, jag tror inte det. Och han bara, hon sa det inte, men jag kände att så här, jag kanske pratar för dålig svenska. Det kanske var därför jag inte fick en försäkring. Så hon erbjöd sig att ringa till Trygg-Hansa, If och de andra försäkringsbolagen. Ringde runt till dem och fick nej från alla försäkringsbolag. Och samma sak, en ung kille som ville teckna en försäkring för sin begagnade bil han hade köpt. Ung invandrarkille, 20 000 kronor hade han köpt den för. Privatpersoner får man inte neka försäkringar för. Det får man för företag. Och han hade då en självrisk på 16 000. Och en årlig premie på 16 000. Och en självrisk på över 8 000. Och han frågade så här, skämtar ni med mig? Alltså jag går ju back. Jag köpte bilen för 20 000 kronor. Men det var bara för att han då bodde i Gottsunda. Ett utanförskapsområde utanför Uppsala. Så att det finns väldigt mörka delar av den här tunneln. Och det är ingen naturlag att det fortsätter. Eller att det här är botten. Det kan bli värre. Det kan bli mycket värre om vi inte gör någonting åt det. Sen finns det samtidigt ljusglimtar. Som sprickor i den här tunneln. Det häftigaste exemplet är Susanne och Lillemor som vände Storvretskolan i Botkyrka. Så Isak där verkligen sitter och nickar. Det är Folkpartiets liksom drömskola nummer ett. Det är två, jag och Gabriel Heller Salgren som är skolforskare. Vi kallar dem för pantertanter. Liksom riktigt så här stort hjärta, men stenhårda. Stenhårda. De fick för övrigt sparken från när de var rektorer i Ekerö för att de inte var tillräckligt progressiva i undervisningen utan de är väldigt traditionella så de fick sparken därifrån och sen så rycktes det första gången någonsin som skolinspektionen har tagit över en skola, det är Storvretskolan. Det var så kaos när de gick in där första dagen att det pågick inga lektioner, det bara sprang ut och in killar, det skreks, det var ungefär 70-80 våldsbrott varje dag. Polisen ville lägga ner skolan och de lyckas vända och skapa ordning och reda på 2 veckor. Inte på 2 år, inte på 20 år, utan på 2 veckor. Genom att ha höga krav, förväntningar, genom att ha nolltolerans mot den här typen av ordningsstörningar. Om man liksom slogs i korridorerna, då fick man träffa rektorn. Om man skrek för högt, då fick man träffa rektorn efter skoltid. Så att man kunde inte liksom ta någon genväg för att slippa en jobbig lektion. Utan efter skoltid, och då tänker ni så här, men kunde man inte bara smita ut genom utgångarna? Nej, då satte de sina elevassistenter vid varje utgång. Så hade man ingen stämpel från rektorn, då fick man inte gå ut. Och då var det ju en del unga killar som tänkte så här, ja men jag kan väl skylla på att jag har fotbollsträning eller något sånt. Nej, då fick man gå tillbaka till rektorn. Och de krävde också att man skulle sitta ner när man hade det här mötet. Ett vuxet möte har man sittande, man kan inte stå upp och skrika på varandra. Då var det några av de kaxigaste killarna som vägrade sätta sig ner. Nej, men då tänker inte jag genomföra det här mötet så du får lämna. Då tänkte de, ja vad skönt, då kan jag slippa och gå ut. Kom de till elevassistenten som sa att de inte tänkte släppa ut dem. Gick de tillbaka till rektorn och tänkte, nej men okej, men jag kan ta det här mötet och jag lovar, jag sätter mig ner nu. Nej, nu får du ställa dig sist i kön. Bara, men det är ju 50 pers före mig i kön. Skulle du tänkt på innan du bråkade i korridoren. Så på 2 veckor lyckades de vända en skola med i princip bara invandrarelever. Så att det finns också ljusglimtar om man gör rätt saker. Så det tycker jag ändå är fantastiskt. Och jag tänkte inte prata mycket längre än så. Vi har ju kanske den mest intressanta integrationspolitiska panelen som går att få tag på i Sverige. Men jag skulle vilja avsluta med att rikta några tack. Delvis till Jakob Lundberg som ska vara här någonstans. Jakob, som har dubbel- och trippelräknat alla bidragsdelar. Så bråkar man, om man har synpunkter på våra bidragsdelar så bråkar man med mig. Men också med min gängmedlem Jakob Lundberg. Och Jakob vill man inte bråka med. Som har doktorerat och har liksom Cambridge och Oxford i bagaget. Jag skulle också vilja rikta ett stort tack till Bejan som vi har här. Som är en bärande del av intervjun i hederskapitlet som jag tycker är väldigt intressant. Jag skulle också vilja rikta ett tack till Andreas Heine om han är här och Lydia Wåhlsten som båda två har varit redaktörer för boken och se till att, ja,
alla bra delar, alla bra formuleringar är ofta tack vare Lydia. Så att boken hade varit väldigt mycket tråkigare utan Lydia. Så att ett stort tack för det. Och ett väldigt stort tack till förlaget, Eva, Alexandra och Verona, som har fått hela den här tillställningen helt möjlig och planerat och gjort det möjligt helt enkelt. Så stort tack för det. Nu till panelen. Stort tack Benjamin. Så mitt namn är Alexandra Ivanov. Vanligtvis så jobbar jag som talskrivare för Ulf Kristersson, men under min föräldraledighet så har jag haft privilegiet att hjälpa Timbro förlag med sina boklanseringar. Så det är väldigt roligt, och idag har jag ett stora nöjet att få moderera den här panelen. Och allra först så vill jag säga att det är fantastiskt kul att vi kan ha den här panelen här på restaurangtorget i Akalla. Det här är en restaurang som har varit familjedriven sedan slutet av 80-talet, som har gett många människor jobb i området och som fungerar på många sätt som en knutpunkt. Så jag tänkte först av allt att vi bara ger en applåd till alla som jobbar på torget och för allt de har gjort för oss idag. Toppen! Och nu har jag då nöjet att leda en mycket kvalificerad panel. Och med oss här idag så har vi Hanif Azizi, som är polis sedan 12 år i Järvaområdet. Har jobbat på en del andra ställen också, men mycket här i Järva. Som också har författat boken Förortssnuten. Vi har också med oss Elaf Ali, som har skrivit en mycket uppmärksammad bok. Som jag tror att många av er har kommit förbi. Vem har sagt något om kärlek? Och som jobbar som journalist dagligdags. Och sist men inte minst så har vi Mauricio Rojas, som är docent vid Lunds universitet, har suttit i riksdagen, skrivit ett 30-tal böcker, så vi räknar inte upp alla dem här idag. Och först kommer vi köra lite enskilda samtal för att avsluta med en panel med alla. Så med de orden så välkomnar jag Hanif upp. Ska vi se här. Ja, Hanif, ska vi se här. Min mic är fortfarande på, toppen. Hanif, du med den här långa erfarenheten som polis, inte minst här i Järva. Vad tänkte du när du läste Benjamins bok Massintegration? Det jag tänkte först och främst på är att jag själv har upplevt så mycket här i mitt område. Jag har ju sett den här kriminaliteten och framförallt det som har skett Riyadh. Men när jag är ute och diskuterar och debatterar med många andra som inte delar samma bild och har samma bild, så har jag alltid blivit så frustrerad, för att de har aldrig kunnat ta del av den bilden som jag känner. Men jag tycker ändå den här intervjun med Riyadh, det satte liksom verkligen punkten på den enorma vanmakt som han känner. Och jag tänker, när man läser det här så är det svårt att värja sig för de konsekvenserna som många här i vårt område blir utsatta för. Och jag ska säga att Riyadh är bara egentligen en av få. Det som är speciellt med Riyadh är att han har valt att inte bli rädd, och han har valt att liksom gå ut och ta ställning. Här i Akalla så vet jag att det finns andra kiosker. Vi har haft liknande problem. Vi hade en kioskägare här som var uppe i rätten mot några andra gängkriminella. Och jag tror att det finns ett så stort mörkertal när det gäller ensam egenföretagare och att de är utsatta, men det har aldrig uppmärksammats. Så jag tycker det är väldigt, väldigt bra att det här kommer upp på ytan. När man läser boken så är en viktig del just de här skildringarna om hur kriminaliteten påverkar människor som bor i utsatta områden. Kan inte du berätta lite mer om det? Framförallt vilka konsekvenser det får? För eller? Vanliga människor som bor här. Alltså jag tänker så här, som förälder så vill man liksom, självklart så har man ansvar för sina barn, men många gånger som jag pratar med föräldrar, de är verkligen genuint rädda att de ska förlora sina barn. När jag gör hembesök tillsammans med mina kollegor och berättar om våra mål att vi inte vill se att deras barn ska bli mördade, alltså de ryser i kroppen. Och där och då så förstår jag att det här är ju deras verklighet. De är ju genuint oroliga för det. Det gör ju egentligen att många av föräldrarna, liksom parallellt med att de försöker jobba, måste ju hålla koll på sina barn. De kanske inte kan slappna av ens på jobbet, för att de måste hålla koll på sina barn, kolla, liksom, gå på torget och se vart de har tagit vägen. Det skapar en otroligt stor otrygghet för många föräldrar. Det är bara en aspekt. Jag tänker så att alla som ändå väljer att jobba i förorten, de är ju egentligen, tycker jag, vardagshjältar. För att det är ju snäppet tuffare här ute. Man får det är en annan jargong. Man får liksom det tuffare tag, och man måste liksom härda sig.
Så det är väldigt tufft. I boken så beskriver också Benjamin en brutalisering av våldet och kriminaliteten, att det har blivit värre och att det kan till och med vara svårt för polisen att utföra sitt jobb. Hur ser du på det? Det stämmer ju. När jag började för 12 år sedan, det låter kanske konstigt, men som en ny polis så ville man vara med om så här händelserik vardag, och man tänkte så här, om det skulle vara ett skett mord så skulle man gärna vilja vara på plats. Men 12 år senare, och jag vet inte, vi är nästan uppe i 30 mord här i vårt område, så alltså det är nästan lite grann så att man skäms som polis, men också man måste vara ärlig och säga att vi har liksom svikit de boende här. Men vad ska man säga? Det är ju framförallt att se liksom dels brutaliserat folk mördar varandra, men också det här förnedringsinslaget är väldigt, väldigt svårt att ta in även som polis. En annan sak som tas upp flera gånger är just vilka drivkrafter som finns bakom det här. Och Benjamin nämner trångboddhet, men i en intervju med en gängmedlem så pratar de också om status. Han säger då, han hoppat av, att det finns ingen status i att sitta i kassan på Coop. Vilka olika drivkrafter ser du bakom just den gängkriminaliteten? Någonstans är ju det här statusen en god grund som vi måste titta på. Att det är att många av våra ungdomar här är ingenting. De har uppenbarligen inte klarat av skolan. De känner sig redan på förhand som loser. Och de vill väl liksom hålla någon form av fasad. Och då blir det att vara ute och liksom tjäna pengar. Det blir en genväg. Även där pengarna kommer in. Och jag måste säga, när det gäller pengar så har vi, ser vi en helt annan grej just nu. Där det inte bara handlar om att man ska tjäna pengar genom att sälja droger. Utan nu vill man göra snabbare pengar genom att ta kontrakt och mörda andra människor. Och det här sker bland de som är väldigt, väldigt unga. Så pass unga som 14, 15, 16 år. Som kan ta uppåt kanske 50 000 för att liksom knäppa någon. Och det är vår verklighet. Ja. En sak som Benjamin tar upp i den här boken som en möjlig reform som man kan titta på och som såklart finansierar gängen på olika sätt är möjligheten att legalisera cannabis. Du som har förstahands insyn på många sätt här, vad tycker du om hans förslag? Jag är lite kluven. På ett personligt plan, alltså om vi skulle slippa hålla på med narkotika, det skulle vara drömmen. Alltså vi lägger ner så mycket tid på att liksom gräva i unga killars fickor, ta pissprov, ta urinprov, saker och ting som renderar i kanske böter. Många av de här ungdomarna är skuldsatta redan nu och kan inte betala. Om vi skulle kunna lägga den resursen på någonting annat, så är jag den första att signa upp för det. Samtidigt så är jag orolig om det skulle kunna öka andelen personer som brukar narkotika och vilka konsekvenser det får på lång sikt. Så jag ställer mig lite tveksam, men det skulle vara skönt om vi skulle slippa det. Jag ska vara ärlig och tillägga att i vårt arbete när vi jobbar redan nu som poliser, så är det inte ovanligt att vi träffar på personer som har narkotika, är påverkade, men vi väljer liksom att blunda för det, för att vi mäktar inte med, för det är så pass utbrett. Och på så sätt så skulle det också underlätta för vårt jobb om det skulle i vart fall vara avkriminaliserat, så att man inte har dåligt samvete när man tittar bort eller liksom något liknande. Nu sticker jag ut hakan, det får man egentligen säga, men det är verkligheten. Jag tror att många känner sig väldigt gripna av det du berättar, för det är inte de flestas vardag att känna till små killar som anlitas för att mörda någon. Men du läste just massintegration. Benjamin avslutar ju kapitlet om kriminalitet med att komma med en del reformförslag. Vad tyckte du om dem? De reformförslag pratar ju vi om att man ska slopa mängdrabatten. Vi pratar om att vi ska även ta bort rabatten för unga personer, men också den här att man ska ta bort den här, att man ska sitta fängelsestraffen fullt ut. Alltså de grejerna är jag, de förslagen är jag helt med. När det gäller cannabisdelen, den är lite tveksam. Sen var ett annat ljus. Vad sa du? Gult ljus. Ja, den avkriminaliseringen skulle jag kunna skriva upp på. Sen var ju ett annat förslag att liksom också lägga ut viss typ av polisens arbete i form av liksom laboratorium och sådär. Det vill säga att det ska vara privata aktörer som ska driva. Och jag vet inte, jag är lite tveksam till det också. Tack så jättemycket, Hanif. Tack. Då går vi vidare och välkomnar upp Elaf. Jag sitter fast. Nej. Hej, hej, hej. Hej, välkommen. Tack.
Elaf, du har som många, jag tror alla här känner till, skrivit en väldigt omdiskuterad bok som handlar just lite om hur att växa upp med en fot i det svenska samhället och en fot i din familjs hederskultur. Mm. Och i Benjamins bok går han in på de här trögrörliga värderingarna. Hur väl skulle du säga att Sverige idag lyckas med att integrera de människor som har kommit hit? Ja, alltså det är kul. Folk ställer ofta de här frågorna till mig som att jag är politiker och har koll. Men jag har faktiskt inte det. Alltså jag har ju koll på liksom mig själv och folk jag träffar. Men jag vet verkligen inte så hur mottagandet ser ut idag. Alltså jag vet hur det var när mina föräldrar kom hit, när vi kom hit för liksom 30 år sedan. Vilket är konstigt med att jag är typ 20 nu. Men jag vet inte hur det ser ut idag. Alltså jag vet faktiskt inte. Men av det jag liksom fått ta del av så verkar det mig vara så att man liksom välkomnas in i landet, men man får inte veta lika mycket så här, det här gäller i Sverige, det här är dina rättigheter men också skyldigheter, och det är liksom mer sätts inte så mycket krav. Och När din familj kom till Sverige, vad kände du var det som brast då i mottagandet att komma in i samhället? Men att det inte fanns en plan för hur man integrerar en, liksom en ny familj in i samhället. Alltså man blev ju så här lämnad, bara så här. Vi bodde på typ 3 flyktingförläggningar först. Och sen fick vi uppehållstillstånd jättetidigt, alltså så här, efter ett halvår kom vi till den byn där jag sen växte upp. Men det var ju inte så att någon tog hand om mamma och pappa, det var inte att någon så kollade upp deras språkutveckling, det var inte så att någon såg till att de faktiskt fick jobb väldigt snabbt, det var inte, alltså det var ingenting liksom. Det var så här, man gick SFI typ, men jag tror inte ens man kollade om man fick godkänt eller inte. Alltså det blev ju verkligen vi barn som fick integrera våra föräldrar, och det ansvaret ska inte behöva läggas på barn att liksom bli sina föräldrars föräldrar typ. Så jag tycker inte det var så mycket som hände då. Du skriver också i din bok, som Benjamin tar upp som ett exempel, att din pappa tyckte att hans hedersförtryck snarare sanktionerades av samhället än motarbetades. Är det någonting som du har reflekterat kring? Ja, men jag har ju pratat med honom i min bok. Nice, jag har soundtrack nu. Men i min bok så har jag inte vet min pappa då om olika händelser som hänt och så. Och hur han, varför han lämnade hedersnormerna och så. Men då sa han att, för det började ju då när jag fick mens. Det är många gånger då det började, att hedersförtrycket började då. Och det var ett av de första förbuden han satte upp, att jag inte längre fick vara med på simlektionen i skolan. Och då sa han så här, hade skolan sagt ifrån och inte tillåtit mig att dra ur det i simundervisningen, då hade det varit så här, då hade jag direkt fått veta att det inte är jag som bestämmer här. Här bestämmer skolan eller samhället eller så. Men han fick igenom det. Och då fortsatte han, för att han märkte att det är ingen som säger emot honom liksom. Så där tror jag verkligen så här första steget att det gick snett och sen bara... För mig var det väldigt gripande att läsa om de intervjuer som Benjamin gjorde, bland annat med Bajan som sitter här. Vad tänkte du när du läste dem? Det är ju nutid i princip. Ja, nej men jag tycker om Benjamins mamma som tar emot folk. Jag tycker hon är grym på många sätt. Och det är typ sådana människor man behöver, för att när politiken failar så är det verkligen de här vardagshjältarna som kan göra skillnad i många människors liv. Och jag önskar bara att man också kunde så här tvinga alla kommuner att ta emot. Alltså för att jag tror verkligen att inte hålla alla, att hålla på samma ställe. Och som jag växte upp, eller min familj växte upp i en by där vi var den enda utländska familjen. Det vet jag är absolut en stor anledning till att mitt liv är som det gör idag. Och jag tycker det... Liksom, jag tycker inte det borde vara valfritt att inte få ta emot. Om landet Sverige tar emot, då ska alla kommuner också ta emot, tycker jag. I boken så beskriver Benjamin, citat, att lämna sitt hemland geografiskt är något helt annat än att lämna det värderingsmässigt och kulturellt. De förslag som han går in på, det vill säga liksom att vara tydligare och att det inte ska vara obligatoriskt det här, det ska inte vara valfritt med simtider. Vad tycker du om dem i boken? Hans förslag, just det var typ så här,
Inga könsseparast, jo, ni fattar det där. Man delar inte på könen. Ja. Och det andra var inga pengar till icke-demokratiska organisationer. 100%, den tredje kommer jag inte ihåg, förlåt. Men absolut. Sen så får jag frågan ute i skolor där de är så här, ah, vad tycker du, hur ska vi göra då? Ska vi inte låta flickorna simma? Är det dåligt att vi låter dem ha en simlektion själva efter skolan, efter liksom skolan är slut? Klart jag säger att det är bra, det är viktigt att de får lära sig simma. Men det är klart att det bästa är att föräldrarna inte ska tycka att det är problem att tjejer och killar får simma tillsammans. Men jag idag kan ju inte simma och jag önskar att min skola hade åtminstone erbjudit mig en simundervisning ensam då. Eller med andra tjejer eller någonting. Så jag är ju liksom som om man skulle införa så här, man får inte separera på könen och det leder till att vi har en stor liksom befolkning som inte kan simma. Jag vet inte om det är bra, så att, jag är glad att jag inte är politiker, för jag tycker inte om att ta beslut. Nej, det är väldigt svåra frågor. Men tack så jättemycket, Elaf. Då ber vi Mauricio komma upp. Tack. Mauricio, du har jobbat med de här frågorna i 40 år i princip. Du har gjort det i 40 år. Och i boken så skriver Benjamin att utanförskapet är inte ett nytt begrepp i debatten. Vad har varit fel med svensk integration de senaste 40 åren? Ja, när jag läste det här att det var inte något nytt begrepp, då började jag komma ihåg att 1999, så förra århundradet, skrev jag en rapport för Moderaterna som jag samarbetade med, som hette Bryt utanförskapet. Och det var något nytt, verkligen. Sen med Folkpartiet skrev jag någonting som heter Utanförskapets karta. Det var 2004 och det var då begreppet kom in. För det här var den första gången som någon satte siffror. Så mycket, jobb, skola och så vidare. Men numera är det ett etablerat begrepp, utanförskapsområden, det var vi som hittade på. Vi. Vi var tillsammans i samma grupp på den tiden. Vad har gått fel? Det är väldigt många olika saker. Boken är väldigt bra på det viset att man går igenom det mesta, eller en mängd olika områden. Men kanske det som har fattats framför allt i grunden, det är målet, meningen, projektet, berättelse. Det som binder ihop de olika sakerna, för skolan och jobb är jätteviktiga. Men vad vill vi? Var är vi på väg? Vad är det för samhälle vi vill skapa? Vad är det för land vi vill integrera dessa människor som kommer från hela jordklotet till? Det har vi inte sagt. Tvärtom. Vi har sagt att vi gillar alla kulturer, bla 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 bla, och det här, och det svenska bland annat och så där. Det är inte sant. Vi ska säga, vad är det för land, vad är det för projekt? Det finns inte riktigt, det finns inte idag. Och då blir det ganska osammanhängande allt det vi gör. Eller vi kan göra många olika saker som är till och med kontraproduktiva. Inte bara stöd till olika föreningar som driver separatistiska, men allt det vi gör. Som att det fattas det här som ger mål och mening till delarna. Mm. När jag kom hit tidigare idag så stod jag och pratade med Bayam och sa att det är så synd att det regnar. Och då sa hon till mig, men det viktiga är att det blir fint väder på måndag. Och då sa jag, men vad är det som händer på måndag? Och det är ju Sveriges nationaldag. Är det så att Sverige har vi svårare att ta tag i det här med integrationen? Ja, och det är mycket bättre nu än tidigare. Jag kommer ihåg mina första år här. Jag väntade också till den 6 juni för att det skulle soldater paradera och det skulle bli fest och alla skulle gå med flaggor och vifta. Ingenting. Jag tänkte, vad är det här? Det var inte ens röd dag. Det var inte så. Det var en vanlig dag och det bara gick förbi. Jag tänkte, vad är det här konstiga landet som förnekar sig själv? Samtidigt är alla svenskar väldigt stolta över att vara svenskar, men man säger inte det för att det inte är svensk att säga jag är stolt över Sverige. Man har flaggan inuti, men man tar inte flaggan utåt. Och det där är förödande för oss.
För ni säger inte, ni berättar inte, ni ger inte oss en möjlighet att förstå och begripa det här landet, kulturen, som är inte lätt att begripa sig på, men ni skulle kunna hjälpa lite till genom att göra det tydligt. Och också gränserna. Här reagerar vi på svensk manér, som ni visar inte. Det finns en massa missförstånd där, som man skulle kunna hjälpa till på det viset. Ja. Jag tänkte sista frågan till dig nu. Det är, vad tycker du? Du har läst den här boken. Vad tycker du om boken? Vad tycker du om de reformförslag som Benjamin kommer med? Det var 36 olika förslag. De flesta väldigt bra. 29 helt. Det var 7 som var ju lite tveksam till, bland annat det här med cannabis och lite annat också. Som, inte för att jag är helt emot, utan för att det måste diskuteras. Och det är inte okomplicerade saker, som det var väldigt bra. Men jag saknade helheten. Det var väldigt typiskt. Det var olika områden och man var väldigt klubb på det här och det här och det här. Men vad är projektet? Jag ville fråga just Benjamin. Det är perfekt. Då har Benjamin en idé för sin tredje bok. Vad är meningen med alltihopa? Vad är det som vi... Vad är det gemensamma? Vad är det vi, som håller ihop oss? Är bara det här eller finns det något annat? Så det saknade jag. Så just den här boken behöver en annan bok. Där Benjamin ska förklara vad är det för land som vi tillsammans ska bygga upp. Ett löfte som Benjamin säger i den här boken är att aldrig mer skriva en bok. Men då får du bli en tredje. Och med de orden så välkomnar jag upp Hanif och Elaf. Okej. Ja, i boken så skriver Benjamin: Sveriges stora problem betyder inte att det är kört. Håller ni med om det? Vad tänker ni när ni hör det? Vi kan börja med Hanif. Ja. Sveriges stora problem betyder inte att det är kört. Nej, det kan ju bli värre. Ja, alltså det är klart att det går ju att vända på det, men där vi måste inse att det kommer ta väldigt, väldigt lång tid. Och framförallt så som jag ser det nu, framförallt efter de här postkravallerna, är ju värderingskonflikten som uppstår. Och att det tar väldigt, väldigt lång tid att jobba med värderingar. Och jag tänker att kanske den äldre generationen av de som bor här kanske är, de kanske man inte kan räkna in. Men bland de yngre så måste vi vara mycket tydligare med värderingarna. Att de kan vi påverka kopplat till att vad det för typ av samhälle vi vill ha och vilka värden vi vill ha. Och jag tänker på liksom grundlagen och yttrandefrihet och så liknande. Det kan vi påverka. Vad säger du, Mauricio? Det här med de äldre som inte går att påverka. Nej, det är sådant. Jag är inte cynisk. Det gör ingenting. Det får framtiden att visa. Men rent politiskt måste vi tro att det går att göra något. Det här är, även om det skulle vara helt orealistiskt om man kommer med 100 olika argument för att visa så. Och jag har också många. Men vi som jobbar politiskt eller vill jobba politiskt, vi måste tro. För att annars är det meningslöst. Och det skulle göra saken värre, definitivt. Om vi inte kämpade. Det är sant, vi kanske inte lyckas, men vi måste kämpa. För att det blir lite bättre än alternativet. Tack så mycket. Ella? Ja, men jag tänker att Sverige lär väl fortsätta ta emot människor på flykt. Så man kan ju göra om och göra rätt. Men då måste vi bara förändra det vi gör. Och jag tycker att vi har väl sett under väldigt många år att det kanske inte har funkat. Och när jag säger det så menar jag att det är så många olika mandatperioder, så det är verkligen så alla partier som jag liksom skyller på. Att vi måste bara göra om. Och det hade varit jättenice om det hade redan varit så typ till 2015 när vi fick en jättestor liksom, nya medborgare, men jag tror verkligen att det kanske är så svårt att göra något åt det som har varit, och alla som är här nu, men de blir äldre, och jag tror faktiskt att många blir bättre när de blir äldre.
av att man bara mognar och så. Men alla nya som kommer tycker jag verkligen att vi måste ändra liksom, vår strategi. Och då tror jag att det kan bli bättre. En sak som står i boken och som jag tror att alla här inne håller med om, det är att man måste inte äta sill för att bli svensk. Men vad betyder det då egentligen att bli svensk? Mauricio, du som tycker att det ska vara tydligt. Man behöver inte äta sill, men man ska begripa varför svenskarna gör det. Varför gör de det? Ja, det är en lång historia. Jag har skrivit en massa om det där. Inte bara det, men mycket annat som de gör som är konstigt nu. Som att äta sill, det där surströmmen är ännu konstigt. Ser du det som chilenare eller svensk? Va? Ser du det som chilenare eller svensk? Du säger dem, det gör jag också lite. Man byter det. Jag gör också det. Man är så här schizo-hjärna. Men man är lite både och. Ja, jag håller med. Man är både och. Men det här att begripa landets historia. Varför är det som det är? Varför pratar ni som ni pratar? Varför säger ni nja, det här konstigheten som på spanska omöjligt, det är si eller no, det är tydliga saker. Men vad menar ni? Varför säger ni så? Det finns en historia, det finns en förklaring. Man betonar väldigt mycket språket och det är jätteviktigt. Men viktigare är kulturen. Man skulle faktiskt kunna prata perfekt svenska. Men inte alls vara integrerad och accepterad om man beteendemässigt inte begriper sig på svenska. För svenskarna är väldigt intoleranta beteendemässigt. Till exempel om jag pratar för högt. Då man får ont i magen. Man säger ingenting. Man säger inte tyst med dig, din jävel. Nej. Man säger ingenting. Ja? Sådana saker. Det skulle göra så mycket bra för de som kommer. Om man säger det faktiskt. Jag ser att han förnickar till värderingar. Men jag tänker så här. När vi pratar om svensk, då finns det ju olika parametrar. Man kan vara svensk medborgare. Man kan vara född och uppväxt och etnisk svensk. Men jag håller med där när det gäller kulturellt. Alltså man ska kunna vara, känna till kulturen och förstå sig på värderingar och så. Och det är ju centralt. Och om jag får vara lite så här fräck så tänker jag att för mig så har det varit väldigt tydligt att vi svenskar, vi är väldigt otydliga och vi måste förändra oss själva och bli mycket tydligare. Så på något sätt så måste vi börja förändra oss själva, för annars så kommer vi bli uppätna för att det finns en annan dominant kultur och ett sätt att vara. Och där är det en hemläxa till alla. Vart man är så måste man vara mycket tydligare i sin kommunikation med andra personer. Vare sig man jobbar på en bibliotek eller en restaurang eller allting, så måste man vara mycket tydligare på vad som är förväntas av en. Och det måste vi alla jobba med. Vad säger du, Edaf? Jag ska ju skriva en annan bok som kommer handla om just det här. Identitet och mellanförskap och allt sånt. Och det är en jättecentral fråga i mitt liv. Och jag kan liksom inom en dag byta vad jag känner mig som. Men vad jag vet så här är att jag älskar Sverige, men jag känner mig absolut inte alltid svensk. Och jag är typ basically nästan född här, men det spelar ingen roll för att jag kan känna mig som en alien ibland bland svenskar, men jag kan också göra det bland andra araber liksom. Och de jag har märkt när jag kollar på min umgängeskrets, nästan alla är som jag, alltså kommit hit tidigt, man har utländsk bakgrund. Det är de människorna jag blir typ kompis med, för att vi kan spegla oss i varandra bäst. Och det är ingen slump, så jag brukar säga att det är liksom mer det som är min identitet, andra mellanförskapare, oavsett vilket land de härstammar ifrån. Och ibland känner jag mig jättesvensk, och sen runt mitt sommar och kräftskivor och annat så är jag typ absolut inte svensk och har aldrig åkt skidor och aldrig liksom har inget landställe. Och inte, alltså det är inte så mycket svenska grejer som jag aldrig har gjort trots att jag bott här typ nästan hela mitt liv. Och jag ser inte svensk ut, jag blir påminn dagligen om att jag inte är svensk, men om mitt namn, om mitt utseende, att folk pratar engelska med en och så vidare, vilket också gör det sjukt svårt att känna sig svensk när inte andra accepterar dig som svensk. Så att det är liksom mycket så här, du kan känna en sak, men om folk runt omkring dig vägrar se dig på det sättet du känner dig, till slut så typ gör man nästan upp. Så att det är en jättekomplex fråga, men jag vet att jag älskar Sverige och det är det viktigaste för mig liksom. Och jag äter inte sill.
Min mamma är från Sverige, men min pappa invandrade som barn från Ryssland. Och även jag har svårt just det här helsvensk identiteten när jag växte upp. Och jag har aldrig känt mig så svensk som när jag åkte till Sankt Petersburg. Och jag träffade andra människor som hade samma namn som jag, som kanske såg lite mer ut som jag. Men då kände jag så här, oj, jag är inte ryss, utan jag är då mer svensk. Men här i Sverige hade jag aldrig känt den känslan lika starkt. Så jag förstår verkligen vad du beskriver. Men då har vi kommit till den sista frågan på den här väldigt intressanta panelen. Och då ber jag er att lägga på det positiva perspektivet som Mauricio var inne på. Att nu ska vi tänka att liksom, det här går och det är möjligt. Vad tyckte ni då var det viktigaste och det bästa som Benjamin presenterade i massintegration? Och det behöver inte vara en enskild reform, utan det kan vara något bredare. Jag tycker det hela att kunna vara väldigt tydlig. Alltså att tydligheten, att kunna vara... Vi måste börja ändra synen på att ställa krav är ingenting som är fult, utan det är tvärtom. Det är positivt. För att ha förväntningar på andra människor är någonting som är bra. Så att kunna prata i den termen och kunna liksom ändra på synsättet bland alla oss, att vara mer tydliga och ställa krav, det tycker jag är det bästa. Mauricio? Det bästa är det som kommer i nästa bok. För att nästa bok måste du vända dig mot svenskarna. För att det här är två åtminstone för att dansa tango. Och då skulle jag säga... ni vet att i Historiska museet finns ett staty av Gustav Vasa. Och där under står någonting som han aldrig sa, men som jag säger att han sa. Var är det svenske? Det skulle jag rekommendera. Visa det. Var stolta. Bjud in till något fint som är det här landet. Annars, vad är det för mening att komma in i ett land som nästan skäms över sig själv? Ja? Så var är svensken? Det är nästa boken som du ska skriva. För det svenskarna, för att man behöver de här två delarna. Min favoritdel i boken var den om skolan. Jag är... Om jag inte hade varit journalist hade jag säkert jobbat som lärare, för att barnen är vår framtid, och jag vet själv hur mycket bra lärare betyder för mig när jag växte upp. Och alltså jag tror för många så ens favoritämnen är de där man hade bra lärare typ. Så, och jag tror också på mycket mer ordning och reda. Jag tror mycket, alltså verkligen på så här hårdare tag i skolan. Jag har jobbat som lärarvikarie och lärare innan jag pluggade. Och det var en chock för mig hur det har verkligen förändrats. Så jag kommer ihåg typ, jag var liksom lärare engelska B på gymnasiet ett halvår, hade de i den kursen. Och det var en sjukt kass klass, to be honest. Och liksom, det var en sån här friskola, alla hade datorer och jag gjorde nationella proven med dem, och sen satte jag betyg, och det var typ så många IG, några G och ett VG. Och alla de här IG-människorna, då ringer deras föräldrar och klagar på mig och arga på mig. Och jag var så här, men klagar på jag jävla barn som inte pluggar? Alltså vad ska ni ta ut det på mig typ för? Och liksom när jag gick till rektorn så, du vet, han är ju så mån om att skolan ska få fler ansökningar, elever som söker dit, och... Jag fick reda på sen av andra lärare att han hade ändrat betygen jag hade satt och gjort dem godkända för att det ska se bra ut utåt. Så jag tror att det är mycket problem i skolans värld, men absolut att elever inte ska styra och att lärare ska få tillbaka sin makt. Liksom. Det tror jag alla mår bra av, lärare och elever. Får jag säga en sak till? Självklart. I boken berättas om att mamman och familjen tar emot en person som kom 2015, väl? Det var så... Ja, men hej. Och där står det att det, om man skulle förmedla det svenska på något sätt, filtrerat på mig genom Benjamins familj. Och då finns det någonstans där de som... Ja, det mamma som togs emot säger till dotter, tror jag, eller något, att hon gjorde något som var förbjudet. Iab, säger man? Eller Aib. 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 Och då går Benjamins mamma och säger, det finns ingenting som är Aib. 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 Jag tycker det var jättebra. Och jag tänkte,
det här är så osvensk. Ingen svensk skulle gå och säga det finns ingenting som är. Ja. Men det här är den typ av budskap som vi behöver säga det. Precis som mamma gör, men det var väldigt osvensk. Jag tycker att alla ni tre, Hanif, Mauricio och Laf, har sammanfattat en väldigt viktig poäng. Det vill säga att om vi ska ta tag i det här på allvar så kommer också Sverige behöva ta tag i det här. Du sa det väldigt fint med att alla måste hjälpa till och dela med sig av kulturen, veta vad kulturen är. Och sen så när politikerna ska ta tag i det så finns det här. Vad sa du, var det 36? Reformförslag? 36 reformförslag, ja, du hade räknat dem. Ja. Så det här är lite av en handbok i integration för våra svenska politiker. Och med de orden så ska jag uppmana er alla att dricka öl, ät pizza och köp en bok. Det gör man här borta. En stor applåd!